Så man filmar mycket, så kan det vara skönt att ta en paus ibland och lugna ner det lite. Snacka lite skit kanske och berätta lite galna historier och sådär. Nils har en om ett berg som jag tycker är jättebra faktiskt. Ja. Jo, vilket högsta berg kan flyga högre än... Det är tvärtom, är det inte det? Jo. Vilken fågel kan flyga högre än det högsta berget? Säg det. Alla. Berg kan inte flyga. Ja, lite smart sådär. Man får tänka lite tvärtom sådär, lite på... Gillar jag. Jag kan berätta en till. Nej, det är lugnt. Så, rasten slut. In och jobba, så gäller. Känner en kille där borta i och för sig, så jag ska snacka lite med honom. Jag brukar i och för sig vara upptagen när man ska prata med honom. Ska alltid jobba, men... Thomas! Tjena, Thomas. Tjena, Thomas. Hur är läget? Peters brorsa. Vi har träffats flera gånger. Ja, Göran. Jörge. Va? Okej. Okay. Dokumentärfilmsteam som följer oss. Vi gör film då, så att det är lite Rebecca Fiona sådär. Att filma är lite svårare kanske. Okej. Okay. Ja. Nils, en kollega. Och polare också. Hej. Jobbar du fortfarande på produktionsbolaget eller? Ja, jag freelancer. Freelancer. Mm. Jag jobbar ibland. Och... Du kanske har någon kontakt som vi kan skicka någon film till sådär? Nej, jag tror inte det alltså. Jag har lite bråttom. Jag kan jag ta din mailadress bara? Kan jag skicka något? Va? Mailadressen, kan jag ta in? Så kan jag skicka? Okej. Thomas Arvidsson. Jag hämtar mobilen bara. Jag får skriva. Det är bara Thomas Arvidsson. Fast då har jag den, så vet jag. Ja. Vilka... Sådär, ska vi se. Ja, vad sa du där? Thomasarvidsson@gmail.com. Är det någon punkt emellan eller något sånt där? Ja, det är punkt emellan namn. Vilket punkt? Var den ja, vänta. Så. Så, där. Vad bra. Ska du jobba eller? Va? Vill jag gå och jobba? Ja, jag ska jobba. Ha det bra. Ha det bra då, Thomas. Det är lite så i branschen funkar. Man knyter snabba kontakter och sådär. Betyder månen ett snack utan... Det är lite så. Tjena, tjena. Kul att ses, men jag måste dra nu liksom. Jag tycker konstigt att min brorsa inte har berättat om den kontakten, för att jag frågar honom hela tiden. Men han säger, jag har ingen som jag vill att du ska träffa honom nu. Nu har vi den. Så att det... Har vi den.